Hej! Idag håller vi årsstämma i Peab-koncernen. Men med anledning av att pandemin fortfarande präglar vår vardag så genomför vi idag stämman genom poströstning med stöd av de tillfälliga reglerna som finns på plats. Av den anledningen håller jag också det här förinspelade anförandet istället för mitt traditionsenliga stämmotal. År 2020 blev som bekant ett mycket annorlunda år präglat av coronapandemin och dess följder. För oss på Peab blev 2020 samtidigt både framgångsrikt verksamhetsmässigt och viktigt för vår fortsatta utveckling. Jag tänker framförallt på två händelser som bidrar till detta. Det första är det förvärv inom beläggnings- och ballastverksamhet som vi slutförde den 1 april 2020. I ett slag ökade vi inte bara omsättningen inom affärsmodell industri och dess betydelse i koncernen, utan även vår närvaro i Sverige, Norge och Finland samt etablerade oss inom beläggningsverksamhet i Danmark. Vi fick 1700 nya medarbetare och kollegor, cirka 200 täkter och 63 asfaltsverk runt om i Norden. Vi fick kort sagt en unik och ledande position inom den nordiska beläggnings- och ballastverksamheten. Och det andra jag tänker på är utdelningen och börsnoteringen av det tidigare helägda dotterbolaget Annehem Fastigheter i december 2020. Annehem är ett bolag som vi bildade i början av 2020 och består huvudsakligen av kommersiella fastigheter som vi har byggt de senaste åren. De här två händelserna är viktiga på så vis att de hjälper oss till att tydliggöra Peabs kärnverksamhet som en fokuserad och professionell byggare och utvecklare i Norden. Vi har 4 affärsområden som samverkar och kompletterar varandra och sprider riskerna i verksamheten. 2020 markerade också slutet av affärsplanperioden som sträckte sig mellan 2018 och 2020. När vi summerar de 3 gångna åren så kan vi slå fast att vi presterat väl utifrån de mål vi satte i januari 2018. Vad gäller NKI så uppnådde vi värdet 80 jämfört med målet om 75. Det är väl över branschindex och ett fint kvitto på att vi levererar av hög kvalitet i våra leveranser till kunderna. Vad gäller riskobservationer så nådde vi 61 000, väl över målet om minst 45 000. Och det ska man komma ihåg att varje åtgärdad riskobservation är en potentiell olycka mindre, så det här är jätteviktigt och jag är jätteglad att vi nådde det målet. När det gäller vårt EMPS-mål som handlar om huruvida våra medarbetare skulle rekommendera Peab som en arbetsgivare så landade vi på värdet 18. Vi nådde därmed inte fullt vårt mål på 20, men vi ligger även där väl över branschindex. Ekonomiskt presterade vi väl med en rentabilitet på eget kapital som uppgick till 23,1% 2020, att jämföras med målet om 20%, och soliditeten uppgick till 36,2%, som är väl över målet om 25%. Nu, 2021, har vi precis lämnat startblocken för att ta oss an nästa fas i Peabs utveckling. Det har vi gjort som en följd av att vi idag fullt ut är en nordisk samhällsbyggare. Vi har en mer fokuserad affärsmodell, en delvis förändrad verksamhetsmix, en ännu mer omfattande lokal närvaro och vi har uppdaterat våra målsättningar. Allt ifrån mission, affärsidé, strategiska mål till de mer konkreta finansiella och icke-finansiella målen. Med den nya missionen, vi förbättrar vardagen där livet levs som ledstjärna, så fortsätter vi nu att utveckla och bygga nya bostäder och kontor, samhällsfunktioner som skola, bibliotek, sjukhus, infrastruktur i form av vägar, broar och parker. Tillsammans med våra kunder och lokala samarbetspartner så utvecklar vi de lokala samhällena där människor bor och lever sina liv. Att vi dessutom har en hög andel egna resurser och egna medarbetare hjälper oss att öka förädlingsgraden i våra projekt. Där är den här samverkan som den verkliga nyttan med vår affärsmodell också framkommer och faktiskt det som skiljer oss åt från våra konkurrenter. Det är det vi kallar för närproducerat samhällsbygge. De interna och externa finansiella och icke-finansiella målen kategoriserar vi under de tidigare strategiska målområdena nöjdast kunderna i branschen, bästa arbetsplatsen i branschen och mest lönsamma företaget i branschen, samt det nya 4:e strategiska målområdet, ledande inom samhällsansvar i branschen. Som en ledande nordisk samhällsbyggare har vi stor påverkan och ett stort ansvar som vi självklart måste ta. Det ansvaret handlar om att vi i vår egen verksamhet alltid strävar efter att välja den mest hållbara vägen och driva hållbar utveckling i hela branschen. Här ingår klimat- och jämställdhetsfrågorna och internt tillkommer ytterligare ett antal olika mål. När vi nu lägger 2020 till handlingarna och blickar framåt så kan vi slå fast att förutsättningarna för oss att bedriva ett närproducerat samhällsbygge aldrig har varit bättre än idag. De långsiktiga drivkrafterna i omvärlden talar till Peabs fördel. Våra 15 000 fantastiska medarbetare och kollegor tar varje dag verksamheten framåt genom sitt engagemang och sitt ansvarstagande.
Inte minst så har de gjort det under de rådande speciella omständigheterna. Jag vill rikta ett stort och varmt tack till alla medarbetare och kollegor för det. Idag presenterar vi också resultatet efter årets första kvartal. Även om den här perioden präglas av vintersäsong och säsongsmönstret har blivit än tydligare i och med förvärvet inom affärsmedel och industri, så kan vi bland annat se lönsamhetsförbättringar inom våra entreprenadverksamheter och inom vår bostadsutvecklingsaffär. Och inte minst har vi en fortsatt god orderingång med en stor variation både vad gäller geografi och produktområde, vilket borgar gott för framtiden. Vi har fortsatt heller inte sett mer än en högst begränsad påverkan av coronapandemin, och då främst inom fastighetsutveckling och inom verksamheter som har en koppling till resande och turism. Avslutningsvis vill jag naturligtvis passa på att rikta ett stort tack till en av våra 2 grundare, Mats Paulsson, som idag lämnar Peabs styrelse. Mats lämnar dock inte Peab helt utan blir hedersordförande, vilket betyder att han kan fortsätta att stödja både styrelsen och ledningen på ett informellt sätt. Stort tack för ovärderliga insatser i mer än 60 år, Mats. Stort tack även till styrelseordförande Göran Grosskopf som också lämnar styrelsen efter många års fantastiskt arbete för Peabs bästa. Stort tack även till dig, Göran. Nu fortsätter vi att arbeta för att nå våra strategiska mål och skapa långsiktiga värden för våra kunder och medarbetare, ägare och samhället i stort. Tack för att ni lyssnar.